100 år. Vi börjar i Gunhilds trädgård i Mörrum. Vilken rabatt. Den här fjärilen trivs nog här. Att det är själva blommor och växter som var hon med. Nej. Men det var... en fråga, hur gamla de här är det sekvenser? Ja. Hur gamla är de? Ja, de har varit här sedan vi flyttade hit och vi har bott här i 36 ja, år. Precis, då de var de... De fanns här då? Ja, de fanns här. Åh, så fint. Jag kommer från en stenig gård i Småland. Du. Ja, nej, men det är Kristina och lite... Du vet, när man slår ner järnspettet så, då slår man ju alltid en sten. Ja, ja. I Gunhilds trädgård har paret bott i 35 år. Det är 1,5 tunnland. Och det jag filmar på nu då, det är förstås tulpanträdet. Jag fick ju en tulpan av Gunhilds man här. Och det är verkligen en tulpan. Ja, vilken trädgård. Kreativitet och idéer. Så fint, hörru. Och där ska rosen upp där bakom över bänken. Och här var det fler spaljer på gång. Tänk om man kunde filma med doft av den här honungsrosen. Ja, det är fantastiskt. Som ett valv här. Och näckrosor som blommar har du också. Mycket och sten. Har du kört hit all sten? Eller har den väl... Ja, vi har kört hit den. Och så har ni gjutit. Ja. Det är otroligt roligt att se. Mm. Och där är någon lilja av slag, det där gula. Ja, det är det. Är det rådjuren som är framme här och dricker? Ja. Eller som det, ja, det är därför du har... Ja, det är en höger som har varit här för att fiska. Ja. Oh. Rådjuren har varit här och bitit av knoppar på... Ja, det. Man hänger ut lite folie. Och nu har vi just lärt oss något nytt igen. Visst är det härligt? Det här är fladdermusholkar. Och vill man hålla myggen borta så ska man ha fladdermöss i trädgården. För de får runt och äter myggor på nätterna. Det gillar jag. Vi är i Bellas trädgård i Ronneby. Fullt med kul grejer här. Och här är det sannoliken på Helleberget med skogen intill. Vilken rabatt. Och överallt är det lite roliga grejer.
Ja, vilken jättevacker trädgård. Det var ju Blekinge-dräkten då som Bella själv hade på sig och visade och ställde upp på foto i. Vi är i Nättraby, Berghaga på Tromtesundavägen. Det var en blomsterkornell, sa du. Jag har aldrig sett det smake. Och Brenda Collins. Vi ska slänga i, jag ska slänga in lite vilja sådana blomster. Fantastiskt fint. Och här var det gurkor och fikon och vindruvor och tomater. Femton millimeter regn har Nättraby fått den här veckan. Och här är en blomsteräng. Så har man en stor trädgård så kan man lämna. Nu lämnar vi den här fantastiska trädgården Berghaga i Nättraby. Och åker mot Söderåkra. Vilken tur vi hade på hemvägen idag. Att vi hamnade mitt i 1000 trädgårdar. Vi är i Gunnarstorp, Söderåkra. Så fantastiskt vackert. Jag gick i skolan så var Monikas mamma, hon var vaktmästare på skolan och hon gick och planterade och grejade och fixade. Och så gick hon här upptäcker man mer och mer hela tiden. Här är en liten kaktusodling. Och överallt finns det små namnlappar. Välordnat och väldigt, väldigt vackert. Ja,
Jag gillar den här bäcken också. Och ett litet sånt där torrlandskap till där. Och här vattnet. Vilket paradis. Och här är ett blomsterängsprojekt som till skillnad från mitt och Görans är gjort precis som man ska göra. De har grävt ur och strött lite sand. Vi använde ju jordfräsen och betade om med och rörde om ordentligt flera omgångar. Men gräset kom ju igenom. Men här är de på gång. Så fantastiskt fint. Knuten är speciellt rundad som den är på trakterna här, berättar han, utav några av husen i Bergkvaraområdet, Söderåkra. Och den brädan där nere, den fäster man med en grangren. Det var torvtak förut i världen på det här botsmanstorpet som är ursprunget på den här byggnaden. Och vi hamnade i Kölbygärde och inser nu efter det här programmet som vi fick här då att de har ju en fantastisk runda att åka här i Ljungbyholm, i Bergkvara, Söderåkra, Torsås. Så fint det var. Och här är också en blomsterkornella vi lät oss idag. Lite vatten. Den här gillar ju jag och så någonstans på något trädgårdsprogram hur man skulle göra den. Jag tycker den är jättehäftig. Den gamla grepen som blir ett modernt bord. Liv och mönster i blad och buskar. Och efter besöket i Mörrum har jag nu lärt mig att det här är ett tulpanträd. Så vackert när det blommar med sina tulpaner. Och här har de också jobbat med olika färger på buskar. Så fantastiskt fint. Och en klematis i här. En jättevacker lila ros. Här var det katter.
här var det så himla härligt. Fantastiskt. Så fint. Här är just några detaljer som jag gillar så himla fint. Och mycket av kattskulpturer är det också i trädgården här. Ett hänge med gamla krukor, så ett hänge av nysilvergrejer. Här hade de fått 20 mm regn igår och samlat upp 1500 liter vatten i tankarna här till trädgården. Jag gör en pott lite kaffe och så lämnar vi den här fantastiska trädgården i Ljungbyholm. Så himla mycket fina detaljer. Vilken härlig hemresa vi fick. Tack vare 1000 trädgårdar.